vilket jävla elände då att de stängde ner det här då, eller ja, vad fan ska man säga? Ja, det är verkligen taskigt faktiskt. Ja, och jag förstår att de är trängda skulle jag säga till och med. Mm. Det är alltså inte bara störda utan trängda. Va? Mm. Men jag har funderat på hur fan kan de påverka egentligen? Så tänkte jag, börja tänka så, alltså YouTube och Google, va? Google äger YouTube. Mm. Alltså de kan ju skita fullständigt i vad Sverige säger för någonting, va? Och tidigare så har de ju kallat mig upp då, Google och Facebook tror jag det var, för något år sedan här, visst var det så, och styrde upp någonting där, va? Jag kommer inte ihåg detaljerna där. Men sen började jag fundera så här, vad fan, Facebook, de har ju en jättestor serverhall uppe i Luleå. Mm. Och den serverhallen, den har ju fått då, man säger liksom att ja, de har förlagt det där för att det är kallt och det är energibesparande för dem och så vidare. Va? Men de har ju fått etableringsbidrag på 138 miljoner utav staten för att lägga den där. Va? Och sen känner du kanske till det där med skattebefrielsen också på elen. Nej, det kommer jag inte ihåg riktigt. Men... Nej, men så är det, va. Då, från början så betalar de tror jag 29 öre per kilowattimme i skatt. Ja. Och det vanliga svensken betalar väl någonting över 40. Ja. Mm. Och sen så tog de 2016 beslut om att sänka skatten för de här stora dataförbrukarna. Och det är några serverhallar. Det är bland Amazon har också en i Västerås tror jag. Mm. Och sen är det uppe i Luleå. Och sen är det ju då Google som har lagt den utanför Avesta om jag har förstått det rätt. Jag har inte hittat den än riktigt när den är driftsatt då. Va? Men det var också ett par år sedan som det höll på som mest jävligt hemligt då. Och de sänkte skatten då för de här stora hallarna. Bara de största, och det är utländska, det är inte svenska, för att få hit dem till 0,5 öre per kilowattimme. Oj. Och det här är en besparing för dem på i storleksordningen 100 miljoner per år. Mm. En sån här serverhall drar lika mycket ström som ett smältverk eller en större svensk stad faktiskt. Det tror man inte, va? Men så är det, va. Mm. Och då tänker jag så här, va. Då har ju de en jävla regeringen då, för att det är de som ligger bakom. Det är inte jag att tvivla på en sekund. Mm. Men hur fan kan de få dem att lyssna på lilla Sveriges regering? Mm. Och här tror jag är den springande punkten. Mm. De har de här jävla debatterna på dem, va? Och sen så låter man dem förstå helt enkelt att vi blir tvungna att kanske höja då skatten. De ändå har etablerat så här, va? Någonstans där, för man brukar säga följ pengarna, va? Så hittar du svaret, va? Och nu är det makten som är sårad. Men i den så finns i relationen till Google och Facebook så finns det pengar. Mm. Pengar, mycket pengar som går via skatten. Så det är vi svenskar som sitter och är skattebetalare och subventionerar de här stora serverhallarna mot att vi själva blir nedstängda. Va? Oh. Det var Annie Lööf för några år sedan som körde det racet och fick Facebook då, som var begynnelsen till det här egentligen, och lägga sin serverhall där uppe. Va? Och de sockrar ju då med de här erbjudandena med etableringsbidrag och så vidare och skattebefrielse. Va? Och dessutom vinsten skattar de inte heller för i Sverige. Det läggs i, alltså deras driftvinst så att säga. Så svenskarna får inte en spänn utav dem egentligen kan man säga. Det var kul att ni är på banan igen tycker jag verkligen. Alltså. Ja. Och de biter sig i svansen alltså, så det här, jag hoppas att det får, det tror jag, effekten att svept det blir ännu mer intressant. Mm. Det är fler som upptäcker det. Ja, kul. Tack för att du ringde om det. Ja, men tack. Ja.